Men tada då för helvete. Ja, då kära vänner, nu är det dags igen. Och det händer lite grejer hit och dit. Det är det vanliga temat. Det går bra för den djupa staten i vår omvärld. Och här i Sverige i synnerhet naturligtvis. Nu har vi ju en djupa stat av någon form som statsministern pratar om i termer av att han inte vet vem som är finansminister eller också försvarsminister. Ja, röran blir bara värre och det handlar om optiken. Mycket så. Det gäller att människor hajar till lite här nu och släpper hörnflaggan och kommer in i matchen. Mm. Helt enkelt. Och ja, vi skriver den 4 juni 2021. Och då är det ta med fan dags alltså. Då är det dags för ett fredagsmys såklart. Ja, tada! Ja, vi börjar väl lite i tacksamhetens tecken över att ni gör det ni gör och att ni för den här verksamheten och rörelsen framåt och det går bra, det blir bara bättre. Och ja, som sagt, ni ser själva hur nu andra aktörer inom alternativrörelsen här helt enkelt är tvungna att anamma det vi säger, för det är faktiskt det som är den fundamentala frågan i de här sammanhangen alltså. Verkligheten är ju trots allt vad den är. Ja, och det finns inget utrymme kvar att hålla på och tramsa med kulisserna. Men ett stort tack för att ni engagerar er och att ni hjälper till med YouTube-kanalen. Mm. Ett stort tack för gåvor på Swish och Patreon. Ett stort tack för era fördjupningar på karlnorberg.se och tack för att ni följer Telegramtjänsten. Det är jättebra det här. Mm. Ja, Volvo ger miljarder i utdelning trots stöd under coronapandemin. Carl Henrik Svanberg, ett praktarsle, avslutade vi med förra gången, vill jag minnas, för det var han som fick det epitetet, precis va? Och vi var inne på det där med en vält oljeplattform och lite tal på gräsmattor framför en del vita hus och sådana grejer, så var det ju. Och ja, vad ska vi säga, det är vad det är och det blir bara mer och mer tydligt alltihopa. Och det är ju själva syftet också. Ja, som vi har sagt tidigare så är det ju så här med det här teknologiska utvecklingsklimatet i samhället som råder, eller som vi lever i en uppfattning om att det råder i alla fall. Det är kanske inte allt genom verkligheten. Utan verkligheten kan ju vara så att det finns en mycket högre grad av teknologisk utveckling, men den undanhålls allmänheten av enskilda vinstmaximeringsintressen. Skulle faktiskt kunna vara så. Så skulle man kunna säga, man skulle till och med kunna säga, det skulle aldrig någonsin kunna vara på något annat vis. Så kan man faktiskt också uttrycka det, ja. Den här grunden för systemet är vad det är egennytta, punkt slut. Ja, och då... Det sa du väl i måndagsmyset, det var något du sa där att först är det hemligt och sen är det militärt hemligt. Ja. Och sen kan det bli allmänt. Mm. Och det är ju så det fungerar. Såklart. Mm. Ja, och det ligger ju i sakens natur naturligtvis. Och det här som är hemligt, det är jättehemligt då naturligtvis. Så då försöker man snå åt sig så mycket fördel man kan. Man till exempel ägnar sig åt kvalificerat industrispionage via telekominfrastrukturen. Det har man gjort i... Så länge den har funnits. Ja. Man skulle väl kunna säga så här att när folk trodde de fick telefoner för de skulle kunna prata med varandra, så var det redan någon annan som hade kommit på någonting annat då, om man säger så här. Och naturligtvis så den parten blev ju den främste förespråkaren för immaterialrätten, givetvis alltså. Som av en händelse, det är ungefär som man ska begå svårartad kriminalitet i ekonomiska och finansiella sammanhang, då har man naturligtvis en finansinspektion och en ekobrottsmyndighet till att se till att det här går på rätt bog. Alltså, visst, det skjuter sig inte själv när man ska hålla på och lura hela befolkningen. Och energi är ju, som vi har pratat om väldigt mycket,
mycket faktiskt en rätt så avgörande grej, det här med kraftförsörjning och sådana saker. Det blir ju en del energi idag, för det kommer mer. Ja, visst. Alltså, och det här med olika typer av fusion och kallfusion och såna här grejer och ja, saltreaktorer och så vidare. Det är ju frågor som med en ganska god sannolikhet, vill jag påstå, har sin nöjaktiga lösning redan alltså. Men det är ju inte riktigt så här comme il faut då, för att det blir ju lite si och så med vinstmaximering. Det gäller ju att hålla i det här, alltså maktinstrumenten, så långt det bara är möjligt. Det är ju ingenting man slafsar iväg. Man är skit i det här. Nu får vi jämna ut spelplanen. Nej, nej, men så är det ju inte. Nej. Så är det. Och som sagt, det här är därför också planerat väldigt lång tid i förväg, det här förloppet vi befinner oss i, eller utvecklingsförloppet, med att motverka den djupa staten. Det kom man inte på den dagen när Donald Trump blev president. Men det tror jag vi har sagt nu vid något enstaka tillfälle i vart fall. Mm. Ja. Men det kommer alltså mer, och det kommer mycket mer om den teknologiska utvecklingsnivån. Det är alldeles jättesäkert. Och om det inte är UFISar så är det något annat. Exakt. Och det kommer visa sig här att det finns en rad olika. Så här, och det kan finnas mycket gamla teknologier och så att säga, ja, teknologiska landvinningar som fortfarande inte är offentliggjorda. Så där. Och tyskarna hade ju en väldig vurm för det här då, med sitt Annenerbe-projekt. Och vi lär bli varse, och det är som vanligt då inte frimurarna eller djävulusikerna eller rymdödlarna eller några religiösa konspirationer då. Så, och de här epiteten som de här för med sig, det måste folk nu fatta att det är ju faktiskt en part som vinner på det här. Och det är ingen annan part. Och man kan säga så här att frimicklarna eller det religiösa gänget som kallas för det ena eller det andra, de har inte en chans mot de här entiteterna. Nej. Som har den teknologiska utvecklingsnivån. Och den strukturen de har, ja, byggt upp för att använda. Det under så lång tid. Alltså det finns inte. Nej. På en karta. Man får vara liksom svenskt dumnaiv alltså, när man, ja, man tror på sånt. Man får vara som Wallenberg i Kina. Ja, men så är jag, precis, exakt. Det var ju det vi skulle, ja, men vi kommer till det alltså. Vi ska dryga oss in i helvete över det kan jag garantera. Då ska ni få höra på spydigheter alltså. På tal om spydigheter så säger Stortinget i Norge då, säger att nej, det här med alltså, retarded, alltså, ja, det verkar, vet du fan. De taggar inte det här riktigt. Alltså, de tackar nej till Greta Thunberg, ja, och vi tackar dem för att de tackar nej. Ja, men så kan vi säga. Vi tycker det är bra alltså, när folk börjar liksom fatta det här. Och det här med att vi måste ju faktiskt kanske dö sotdöden för att rädda miljön eller klimatet då, va? Och de här jävla dumheterna, de måste som sagt få ett slut. Det är så. Nu. Det går. Nu börjar det bli riktigt pinsamt alltså. Det ska vi faktiskt glatt tillstå ändå. Jaha, och justitiekanslern inleder förtalsutredningen efter Lambertsfallet. Och vi har sagt det vid något enstaka tillfälle. Tänk alltså att det inte är färdigt än, må det verka. Nej, men eller hur? Alltså, det är lite så här, det kommer tillbaka. Det handlar på något vis om något rättssystem här, va? Och hur man ska då, så att säga, ja, kunna hållas ansvarig för olika saker. Men som vi var inne på här alldeles nyss, så var det ju så att man då hade en ekobrottsmyndighet och en finansinspektion i fickan då, va? Som den djupa staten har haft. Och då det blir ju allting lite dumt då. Så där Stockholmsbyråkratin rules helt enkelt då, va? Och då blir det inga fällande domar på någonting. Och nu har vi ju dagen till ära då. Idag har meddelats en dom då, det här med att så att säga kursmanipulera inte är helt seriöst då. Men det är ju någonting som alla som har varit inblandade i så att säga, finansbranschen lite grann vet om. Att jag menar, det är ju, alltså, det är ju mera regel än undantag, alltså de här grejerna. Man, ja, så att säga, kurspåverkan
som är otillbörlig. Alltså. Är det riggat så är det. Ja, det finns liksom inget annat. Och det har aldrig varit annat än riggat. Nej, och samma sak det här med att det finns aldrig någon möjlighet att sätta ett aktiebolag i fängelse till exempel. Och när man håller på då och mutas inom ramen för bolagets verksamhet, då blir det krångligt redan där då i olika sammanhang. Och om dessutom det här sker utomlands då, och man dessutom inte är helt tappad, man är rätt van att hålla på med den här typen av upplägg, då förstår man sig på att man ska använda olika lager med bulvaner i så att säga mutkedjan också. Ja. Och det blir jättesvårt att få någon rättsida på det där för omvärlden, och det är de kanske lite trötta på, tror jag. Faktiskt. Det är de nog faktiskt, ja. Och, det gillar så där och har liksom ett land där folk utgår och åker runt i världen, infiltrerar och korrumperar, och sen åker de hem och blir rättsligt frikända. Ja, ja, men visst. Innan den ytan. Sen kan de springa runt och spätta liksom. Det liknar kalank. Och samma sak det här med förtalsutredning. Vad är förtal egentligen? Under vilka former? Alltså, det är ju många sådana här saker som faktiskt det här rättssystemet inte har hanterat så där jävla lysande, helt enkelt. Ja, inte för alla. Och svensken har ju då liksom en sån här idé om att nej, men det är ju då, lagen gäller ju så. Och det må ju vara så att det är på det viset. Och Hitler, han begick ju inga lagbrott. Nej. Så, men det fanns ju liksom ändå någon form av skamgräns för det här. Alltså man, det gick ju liksom inte, bara för han inte bröt mot några tyska lagar med sina... Men bara för att man skulle legalisera till exempel, skriva in då i lagen att det är okej att vitka sexuella handlingar med små barn. Så, ja, men då är det lagligt. Det alltså betyder inte att det är rätt. Alltså vi har ett moraliskt ansvar, ja. Det måste vi liksom stå upp för. Och nu är det ju så, ja, så att säga, fodda blommor, men ändå då, liksom, det är ju helt bedrövligt. Utan det är ryggradslöst alltså nu. Och det är viktigt att liksom människor måste finna tryggheten i sig själva i det här, i sin egen moral. Vad är rätt och vad är fel och varför är det så? Ja, om du inte tror själv att du kan avgöra rätt och fel, ja, men vem ska då göra det åt det? Det är ju liksom jättekonstigt här annars. Ja, det är så. Ja, Israel kan få en ny regering verkar det som, och ja, vi vet inte, som sagt, det är... Som sagt, som det är där nu, och möjligtvis går epoken Netanyahu i graven, möjligtvis kanske den inte gör det. Det återstår att se, som sagt, utfallet av det här. Och den grejen som är lite intressant i alla fall, det är att det är ett arabiskt parti som är med i den här koalitionen. Och det kan vi säga så här, det är ju en liten fingervisning om vad det här kommer bli. Det är, ja, men precis alltså. Och det är klart att om araberna får ha delaktighet där, ja, då vad ska de egna länder till? Det vill bara göra en så gynnsam situation som möjligt för alla då. Ja, om det ändå ska vara demokrati då, i någon form av verklig mening. Och det kan man väl säga så här, att Netanyahu har ju förtjänstfullt i alla fall klarat ut att det här med demokrati i Mellanöstern och den enda demokratin, det är liksom ett riktigt jävla... Så var det inte. Nej, har de djupa staten. De hade djupa staten där också. Och undra, är den här djupa staten på något vis någonting som har att göra med det begreppet djupa staten som den här Hultqvisten mumlade något om? Ja, men alltså, så kan det vara så? Ja, det skulle kunna vara så. Ja, det skulle kunna faktiskt vara så. Jaha. Faktum är att jag lyssnade lite på han, Juan och Sevin. Ja, Sevin. Ja, visst. Och han var inne på det där att de har en djup stat i Kina också. Och han poängterar då faktiskt speciellt att den här djupa staten, det är faktiskt samma djupa stat över hela planeten. Så. Ja. Det är liksom, det är ett och samma nätverk. Jag tror att vi har fan påpekat det några år här nu. Jag har hört det där säga det någon gång i alla fall. Ja, det tror jag faktiskt är. Och ja, man har ju då i USA kommit fram till att Skatteverket riktade sig inte till mot konservativa då alltså. Pinpointade där med, och den här Louis Lerner heter hon, va?
Ja, just det. Ja, ja. Och ja, jätteskandal helt enkelt. Mm. Alltså man ägnar sig, det var liksom en politisk murbräcka. Så skulle det naturligtvis aldrig fungera i Sverige, för här finns det ingen djupstat som håller på med den typen av verksamheter. Och Benghazi, det orsakades av en video, har de kommit fram till, det måste ju vara så. Va? Och stildossieren var äkta. Och president Trump, han är i maskopi med Ryssland. Det däremot skulle man kunna säga. Men inte på det sättet. Nej, så. Inte riktigt på det sättet. Nej, precis. Inte riktigt så. Nej. Ja, och med Hunter Biden finns det faktiskt inget dåligt. Alltså hela den här historien är falsk. Va? Och covid-19 kom inte från labbet i Kina. Då kommer Jim Jordan, som nu är lite lätt syrlig då när han uttrycker det här, skulle vi kunna säga. Faktiskt. Ja, det är ju som det är. Men här i Sverige så kan vi ju, när det gäller covid-19 då, så kom det ju inte från något labb då. Det har ju vi fått lära oss. Och ja, om Donald Trump är maskopi med Putin, det, ja, som sagt, det får ju faktiskt vara för vad det är då, för där finns det en viss poäng ändå. Det gör det, för det finns ändå en samverkan som är global mot den gamla djupa samverkan. Ja, precis. Det är så. Ja, och det är ju liksom samma frågor här som där i väldigt mycket. Och det är ju praktiskt nu när det kommer fram hur saker och ting eller tingens ordning egentligen är beskaffad. Och ja, de flesta, eller väldigt många nu, börjar ju se, i vart fall kanske inte de flesta, men många i alla fall. Fler än någonsin förut. Exakt, och det går ju fort nu. Det går fortare och fortare. Det här växer ju också exponentiellt till slut. Liksom. Ja, men för dumhetsgraden, så att säga, optiken, den är ju rätt så påtaglig nu när man sålde konstverk. Var det du så? Det var någon italienare, han sålde en osynlig skulptur. Men alltså, som tur var så kom det ju ett äktesintyg. Ja, men precis. Alltså. Han fick ju äktesintyg också. Ja, visst alltså. Ja. Och han förklarade till och med vad han tänkte. Det var något om att baka och grejer. Och typ, ja, som sagt. Ja, ja. Det är vad det är. Mm. Och ja, i det här när det så att säga är lite rörigt då med teknologin och telekommunikationen, kan man säga, då kommer Huawei helt plötsligt på idén att de ska skicka ut ett nytt operativsystem för smartphones. Och ja, vad kan det bero på? Möjligen är det ju så med de här operativsystemen och till exempel Google Play, så är det så att det här, sådana här inspelningsprogram som man har på telefonerna då, eller hade förut då, men så kom ju den här lagen som gjorde att man inte fick spela in det där, eller ja, det där blir ju tveksamt, men det var ett otyg i alla fall, tyckte uppenbarligen den djupa staten, eftersom det gick så enkelt att Google Play ser till att stänga ner de här programmen och så spärra dem där. De spelar inte upp inspelningarna helt enkelt. Nej, det är lite sådär. Och ja, vad ska man säga? Det är ju ingenting som är till gagn för transparensen. Så kan vi uttrycka det. Det är enkelt och kärnfullt faktiskt. Jaha, då kommer vi in på taxonomin alltså. Mm. Som taxeras i en viss roman, höll jag på att dra till mig där för att vara lite kaljärisk. Men den asiatiska elefanten, den beskrevs av Carl von Linné efter en individ från Ceylon idag, Sri Lanka, alltså, i Systema Naturae. Och det var 1758 det här alltså, och ja, det fick det vetenskapliga namnet Elephas Maximus. Den indiska populationen beskrevs 1798 av en George Cuvier. Och sen håller vi på så här lite grann. Men de här indiska elefanterna, de finns i Kina. Och ja, man har konstaterat att det är en elefantflock på driven här. Och ja, den traskar runt där och verkar minnas massa saker och så där. Och det här är ju så att en elefant glömmer aldrig på det viset. Nej. Och när man publicerar såna här grejer i medierna nu, speciellt i svenska medier, ska man säga så här, då ska man tänka till lite här alltså. Vad är det här för något egentligen? Vad är de här 200 åren inblandade i det här nu förstås också? Mm. Och så vidare och så vidare. Det är stora signalvärden i rörelse helt enkelt.
man vill säga inte något. Bara stora djur. Och när det gäller just det här med indelningarna då, eller taxonomin då. Ja, taxera är ju så att säga volymsättningen eller nivåsättningen eller vad man kallar det för, och nomen är nomen. Men det här har man ju då naturligtvis, gör man ju om då, språkvårdar man bort då, att det är egentligen ganska enkelt att förstå vad det handlar om. Så Karl Gerhard, han hade ju som taxeras i en viss roman till exempel. Alltså det handlar om köpmannen i Venedig och liksom, alltså där han skulle ha sitt skålpund, punkt, slut, sådär. Ja, det är med dig. Mm. Det var själva poängen. Ja, visst. Och den moderna taxonomins fader då, det är ju Carl von Linné. Ja, och tänka så att det är en svensk som börjar med alla dessa indelningar av hela naturen. Precis. Allt levande, precis, och allting. Alltså. Vi ska liksom, ja. Ja. Ja, det var lite... Det var lite slumpigt att det kom härifrån. Ja, man inte... Nej, eller hur? Ja, var är svensk jäveln liksom? Mm. Ja. Precis. Mm. Och man kan säga det här systemet utan indelningar, framförallt utan människorna, men det har Ja, och svenska medier måste göra som de är tillsagda nu, och det blir överdrifternas överdrifter naturligtvis. Och rättssystemet är ju milt uttryckt lite politiserat. Fru Justitia, hon är ju liksom inte särskilt blind, alltså hon tjuvkikar. Det enda transparenta med det är hennes ögonbindel. Det är väl så här. Och det ska inte vara ett politiserat rättssystem, och det måste finnas en maktdelningsprincip. Mm. Och vi har varken dera, faktiskt. Nej. Och det är ju vad det är. Ja. Jaha, och det var många som vänder sig till vården nu här och ber om ett intyg i väntan på EUs vaccinpass, men det finns i nuläget ingen garanti för ett sånt för att ett sånt intyg går att använda i något sammanhang. Folk, det är som man säger så här, jävla långnäsa helt enkelt. Mm. Ja. Det är folk verkar resugna och det verkar skita sig med den här resandet. Ja, fasten visst alltså. Mm. Man får i samband med vaccineringen, det kort man får i samband med vaccineringen kan ha datum för sprutan skrivet, men det är en påminnelse för sig själv så man kommer ihåg det. Ja, och inget som går att använda i officiella sammanhang, säger en Emma Spak på myndighetens sida här nu. Inte en säkerhet vid resor. Alltså, enligt henne kan intyget som bara utfärdas av en vårdcentral eller vaccincentral till exempel inte med säkerhet användas vid resor. Ja, så där. Alltså, och de avråder regionerna från att utfärda de här vaccinintygen då. Mm. Och man väntar då på de EU-standardiserade vaccinbevisen, och det är alltså det EU som säger nej till det här. Så där sitter de och väntar då på det. Nej, den som väntar på något gott. Han får lätt snulle helt enkelt. Ja, det kan man ju säga. Så är det. Alltså, ja. Vi kan inte garantera att de här går att nyttja i resesammanhang. Nej, det kan man ju säga då kanske. Jaha, det är ju lite sådär speciellt. Mm. Oljeraffinaderi i Teheran i lågor. Och då är det tjurigt värre och bråttom för den djupa staten Iran, som försöker skapa opinion för att eskalera konflikten med Israel innan dess att Netanyahu är helt ute ur bilden. Alltså. Och då hinner han göra slag i saken och offra relationen med USA då. Och då blir det ju så att säga som det blir. Utan att ha den djupa staten i Washington i ryggen, då kan man säga så här, då blir det lite tjurigt i Israel att hålla igång de här konflikterna. Det är ingenting som de hanterar ensamma. Det vet nog faktiskt Netanyahu också. Men det är möjligen skulle han, man skulle kunna säga att han gick, eller så här, i anden av att han faktiskt förefaller känna till den djupa statens existens, alltså. Så skulle han kunna tänka sig att han har en aning om vad de håller på med också, vad de håller på med. Det skulle man ju kunna tro faktiskt. Och grejen är, om det gäller honom, det borde gälla lille Rultqvist också kan man ju tycka. Eftersom man tydligen pratar om den djupa staten. Ja, man kan ju tro det i alla fall. Ja, men så måste det väl vara. Ja. Och det här har ju blivit lite tråkigt då för våra kärna internpolitiker i sina backsittarstugor och sådär. De
Ja, de ser lite förvirrade ut nu helt enkelt. Mm. Gällande det här med djupa staten. Mm. Och det kan man ju förstå. Att om det är så att det är så allvarligt så liksom det är länder som spionerar på varandra och de här grejerna som vi har tjatat om faktiskt förekommit några år. Mm. Ja, sånt som är rena konspirationsteorier. Så känna Kenta Värnas. Ja. Ja, jag skulle ju vilja höra lite vad Kenta säger. Ja, fan är det där för något alltså? Jösses. Gamle Värnis liksom. Ja, ja. Han får ju titta på Hur som helst så Netanyahu han tänker göra vad som krävs för att förhindra att Iran blir en kärnvapenmakt. Och då naturligtvis börjar det flamma upp som vi har pratat om i evigheter att det är det här, den typen av så att säga scenarier som kan spela upp. Mm. Så det går liksom inte att iscensätta några stora prylar längre på det. Mm. Och man har liksom en homogen opinionsbildningsmaskin som skapar opinion eller krattar man ner sig då för att göra det klimatet mottagligt så alla blir förbannade på de här muslimska terroristerna då eller ja, och det går ut eller det går att dra ut i kriget mot terrorismen då. Och, kriget mot substans. Ja, ja, visst. Alltså, men ja. Det är samma sketna modus operandi hela tiden. Det är ju det är fördelen när man liksom håller på med det här och liksom försöker titta och se. De är ju jävligt begränsade. Det är ja, de har inga alternativ. Kreativiteten är ju bara... Det är noll bara, liksom. Alltså. Ja, helt värdelös. Alltså. Eftersom du går ut på egen kärna själv liksom. Så, nej, men det blir samma om igen. Men du, när du var ute och seglade någon gång såg du såna här badande isbjörnar då? Nej, alltså var aldrig så norr över så jag såg några isbjörnar överhuvudtaget faktiskt. Var ju långt uppe i Norge några gånger så där. Svalbard så där, men ja, aldrig så... Jag såg du blir inte anfallen av kaskelotter och sånt där? Nej, nej, inte det heller. Nej. Faktiskt. Inga vilda myrflockar heller. Nej. Ja, du, det här med Mike Lindell. Mm. Det är lite så halvtrevligt. Ja, och det är ju ett namn som många kommer att lära känna. Ja. Så är det. Helt nu har han kört en rak stämning här på mot Dominion. Mm. Och det kan man väl säga är lite sådär nu när det är något tiotusental röster kvar bara. Mm. Eller var det inte så? Eller var det... Nej, det var 46 pallar. Nej, det var 46 pallar totalt, tror jag var 10 kvar, tror jag. Så kanske det var, eller? Ja, det var något sånt där. Ja. Ja. Och, de har i alla fall betat av en massa pallar. Ja, visst. Och de verkar ju inte ha tappat gnistan. Nej. Det verkar de inte ha gjort. Nej. Jag får mer uppfattning att de blir mer och mer på. Ja, och nu kom det ju fram då att det var ju olika såna här... markörer på respektive fram- och baksida på de här valsidan. Alltså det var ju massor. Och så där vattenstämpel som inte finns. Ja, ja, det var ju massa sådana där prylar. Alltså. Ja, men som det var ju ett gäng undersökningar bara på liksom själva papperslappen. Det hade man inte kunnat vänta sig. Nej, men det kunde man ju inte vänta sig. Det kunde man ju inte faktiskt. Det verkar ju inte så att det där är någon jävla setup eller ingen stingoperation. Nej. Nej, men det tror inte jag. Nej. Och är det så är det en ren konspiration? Klart det. Fråga Kent. Ja, han, alltså vi måste ju få fan en intervju med honom. Det alltså. Hade vi behövt. Det hade vi behövt, han med fan. Alltså. Så är det. Ja. Mm. Kenta? Hör av dig. Vi är öppna. Så är det va. Det är bara rakt av den. Inga tjumer. Nej, det kan du höja. Jaha. Och vad ska vi säga? Det är ju som det är. Ja, det är som i det är. I den alltså. Delen och när den väl... faller ut här ändra dagen. Och då ska man ha klart för sig precis som vi sa när det här med att Donald Trump skulle bli president i augusti då, att man kanske inte ska göra just, alltså militärt sett så är det här med överraskningsmomentet är ju ganska viktigt, och när det gäller indirekt eld då, så försvinner nästan hela effekten av sådär ett artillerianfall om fienden är medveten, den som ska bekämpas alltså, och dessutom är medveten om att det så här ska ske va? Så att det, Dessutom sa ju Trump något om just det här med överraskning. Ja, ja, han tänkte införa den i militärdoktrin. Ja, ja, precis. Ja. Det är liksom en av hans portalparagrafer i de här sammanhangen. Faktiskt. Och med det sagt så menar ju han då att det här jävla politiska slisket som man har ägnat sig åt, det är helt förkastligt. Och där kan man säga så här, Vladimir Putin, han är många avsnitt föredömer i de här sammanhangen, och det kommer vi tillbaka till då när så att säga
när då de här hasselnötsmusen och vad var det, björkmusen och, ja, och så var det några och så möss, var det även någon flygande mus. Ja, jordens slappaste underliv liksom. Ja, var med där alltså. Och, ja, och mådde illa av nära. Ja, vi kommer ju till det. Ja, det har ju med energi det, att göra det, också. Ja, visst. Det, ja, sådär. Så att det... Det är alltså, ja, det är fan, det är mycket humor nu i grejen. Ja, det blir alltså, lite det, halvdumt alltså. Man får ett annat småfniss när man läser. Ja, ja, det, ja, ja, det är klart man får. Det är det. Inget... inget att säga. Och ja, vad ska vi säga? Med... Vi säger Dr. Fauci. Ja, shit alltså. Nu är det kört. Han är rökt. Nu är det bussolycka så det bara skvätter om det. Ja, det där. Men ja, som sagt, det var ju inte särskilt oväntat. Och nej, vi har väl flaggat för det i hela tiden. Vi har väl väntat i då ungefär, ja, lite drygt. Så, men nu är det uppe och Fauci är så att säga historia. Mm. Egentligen. Det är ju så det fungerar. Alltså den djupa staten får spela ut sitt kort och så, ja, får de rulla med och så glider de och så vänder de det här. Och det, ja, tar lite tid. Det är, lika, det är så med valet, det är så med pandemin. Ja. Det, ja. Hela det är så, tiden. Det är så samma. Du kan liksom inte stoppa dem från att göra det, för de är ju överallt och det är för stort. Jo, och sen är det ju den delen också som vi har sagt tidigare. Det är klart, man stacklar ju kärnan direkt alltså. Mm-hmm. Den måste man ju ha tagit bra, ja, tid alltså. Men sen om man ska röka ut det här till exempel i den svenska byråkratin då, till exempel Stockholmsbyråkratin alltså, då måste man ju, de kan man ju inte pinpointa sådär liksom. De är ju hur många som helst. De måste avslöja sig själva. Ja. Och över tid bara också, ja, måste de göra, ja, det. För det tar tid. Och man kan väl säga så här, man kan ju livligt föreställa sig vad den här avlyssningen av svenska politiker kan ha haft för syfte. Man säger så här att om covidiotin kan misstänkas för att vara så att säga ett IQ-register man har skapat, eller vad man nu ska det kalla alltså det för så, va? Mm. Då kan man kanske tänka sig så här också att många människor tycker ju liksom att ja, men staten är ju bra liksom och sådär. Men det där måste ju nog faktiskt ändra sig lite, den uppfattningen. För den här staten är inte sådär jättebra. Alltså, den är noga räknat sämst på, ja, hela jorden. Och dessutom är den jävligt dålig för alla andra också. Det är liksom sådär. Men hur ska man... Så att säga, det är inte bara att säga att kom hit här och skriv på eller att ni är dumma i huvudet, att ni är korrumperade. Eller, du måste ju få dem. Och det kommer inte låta sig göras hur som helst, kartlägga de här nätverken. Så det tror väl fan det att det har lyssnats under ett antal år. Alltså, det vore ju tjänstefel annars. De har det här. De har inte kunnat skicka ett mejl, de har inte kunnat ringa. De har garanterat varit övervakade precis hela tiden. Det de har trott var säker apparatur. Det har inte varit säker apparatur. Men det har ju hela tiden varit nödvändigt nu för att kartlägga det här jävla spektaklet. Och sen måste man så att säga skaffa sig en rättslig grund för att kunna agera på den informationen. Och det har man alltså, den måste så att säga växa i kapp. Och det börjar alltså med valet i USA. Och parallellt med det går den här pandemin då. Eller vad vi ska kalla den för. Plandemin kanske. Skamdemin. Kär på honom många annan. Ja, sådär. Ja. Jaha, Kina har en artificiell sol som ja, 120 miljoner grader i 101 sekunder. Det var ju de numerologiska tolkningarna i det här kan vi kanske lämna därhän lite grann tror jag. Men ja, det innebär ju någonstans i det här att det finns teknologi igen som helt plötsligt bara dyker upp nu och det är ingen tillfällighet och man kan säga så här att all den stund som man tog befälet över Ericsson från det amerikanska justitiedepartementets sida så förändrades så att säga den öppna bilden ordentligt för de som tänker efter. För det här är det instrument man har använt då för all industrispionage under, sedan de uppfann telefonen ungefär. Ja, det är ganska exakt ungefär där, faktiskt. Ja, ja, precis. Alltså, jag till och med dagen innan man uppfann. Möjligtvis, för han är med. Ja, lite så. Jag tror inte telefonerna kom ut utan att det fanns en plan färdig. Det var någon som hade tänkt redan då. Jag är helt övertygad. Precis, alltså. Ja.
Jaha, och jo, 14 pallar var det kvar då häromdagen. Ja, då. Så då var det väl 10 nu då, så var så jag såg någonstans att det var. Och det är ju inte så mycket då. Det här tar inte, de har ökat då, ja, insatserna. De har ökat takten, ja, så det är ju naturligtvis nära nu. Och det är klart att när då Vladimir Putin helt plötsligt blir klar med Nord Stream 2 lite tidigare, va? Mm. Alla de här mössen till trots då. Ja. Då får man ju faktiskt tänka att kan det möjligen ha varit planerat? Men kan jag börja undra lite. Ja, eller hur? Det såg jag i tiden. Alltså man, men man kan ju säga att det är svårt att hålla på med de här gasutpressningarna via Ukraina då mot Tyskland. Mm. Kan man ju säga. Nu är det svårt att hålla Tyskland nere på det sättet. Ja. Politiskt. Bra mycket svårare. Nu behöver inte den tyska industriproduktionen sitta och böla i knät på, ja, vad säger jag, Göran Persson och Jan Eliasson och Carl Bildt, men det kanske vi inte ska. Sådär. Nu är det andra kvastar helt enkelt. Och nu är ju optiken öppen. Nu kan alla se det. Men det tar ju en stund innan poletterna trillar ner. Något stort rassel kommer ju inte på första dagen. Så alltså, jag måste ju se det här och sen så att säga bearbeta den informationen. Lite grann. Och det är ju lite speciellt här i Sverige, måste man väl tänka sig då, när Danmarks statsminister säger att man behöver inte återupprätta förhållandet alltså. Nej. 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 Ska man ju ha helt förhållande lösa då, eller vad? Ja, det verkar inte vara så att de tänker springa benen av sig för vår som förr. Nej, det får man nog säga. Så kan man absolut ha det. Ja, men något slags förhållande borde de ändå vilja ha med sin granne. Kan man tänka, ja, men det kanske behöver vara ett nytt förhållande. Det kan vara, vi ska inte återupprätta någonting, nej, som var. Det är väl kanske så man ska se på saken. Ja, det tror jag. Och om då det här sker alltså samma vecka då som Hultqvist börjar prata om just den här avlyssningen då, och den handlar om den djupa staten. Ja, hur nu kan man säga så här, Kent Werner, alltså. Nu är du mig svaret skyldig på ännu fler frågor. Mm. För jag förstår inte riktigt hur du menar att din bild av verkligheten har någonting med verkligheten att göra överhuvudtaget. Nej, där framstår som allt med sken. Ja, det är bara så. Ja. Men han tycker kanske inte att det är anmärkningsvärt att Danmarks statsminister säger att nu att det inte finns något behov av att återupprätta relationer med flera länder, däribland Sverige. Ja, tycker efter uppgifterna om att amerikanska NSA använt sig av danska fiberkablar för att spionera på politiker och högre tjänstemän. Mm. Men någon djup stat finns inte, nej. Nej, det är en konspiration. Ja. Då vet vi det. Hultqvist har foliehatt. Det här var alltså demokratiskt förankrad i den upplysta och medvetna befolkningen. Frågan är vad det var för en nyhet för egentligen. Ja, ungefär så liksom. Varför blev det ens en nyhet? Ja. Och då har vi då svenska AP-fonderna i vanlig ordning. Och de är investerade då naturligtvis där de här människorna kan få mest kickbacks och så vidare. AP-fonderna är ett riktigt rövhål, rakt av, och genomkorrumperade in från bolagsjurister till gud vet vad. Och jag vet särskilt två fina för detta bolagsjurister på fjärde AP-fonden som jag är helt säker på faktiskt sitter bra i märket, även om de inte har fattat det själva. Mm. Det är helt säkert. Men det ska man också, alltså det får man också förstå. Många av dem förstår faktiskt inte riktigt själva hur jävla illa de sitter till. Vad det är de har varit med och medverkat till. Så där, de har styrt sin egen... Alltså några av dem... Ja. Det är klart att de lånar sig till all skit som går att låna sig till. Billiga så in i helvete är de. Alltså. Det är ludermässigt bortom allt vad man kan föreställa sig, vill jag påstå. Alltså. Och de svenska pensionspengarna finns alltså investerade i olika former av grejer som är helt förkastliga annars då. Och, bland annat den här censurfabriken och som DN inte verkar vilja släppa. Det är väl tredje artikeln om det här nu, tror jag. Ja, men det är det, va? Ja, jag tror det. Det är det. Ja. På kort tid. Liksom, ja, vad ska vi säga? Det
Ja, det här, ja, det här Varbergsföretaget då, ja, och så vidare. Hovleverantören till, ja, diktaturen, ja, ja, med avlyssning, ja, ja, och spionprogram, alltså, och... Ja, ja. Ja, ja, ja. Tänka, ja, så hade, jag hade svenska, ja, rötter, ja, det. Ja, men, det, ja, och, men det är ju då, men de är ju väldigt etiska, och speciellt jurister på AP-fonder, alltså, mm-hmm, de är fruktansvärt moraliskt högtstående, alltså, ja, ja, ja. Och, men det måste man ju säga generellt sett, när det här handlar om det här helt värdelösa rättssystemet då, så måste man ju säga att jurister är ett helt värdelöst rätt. Man kan ju garva liksom, tycka så här att, vadå, professor i planekonomi, var inte det lite off, borde de inte fattat att det där skulle skita sig, mm-hmm, eller hur svårt ska det vara, mm, ja. Men det är ju klart, den här undfallenheten, den moraliska inkryggheten. Ja, visst. De tjänar för stunden på att hålla käft och låtsas, ja, att, ja, de, visst, alltså, på det, ja, som faktiskt, visst, inte går, ja, att tro på. Och så hoppades de väl på att det inte skulle rasa innan de gick och dog, typ, liksom. Det, ja, nej, det där är helt hur det tänks väck, när det är så. Alltså. Det är ju, det är inte ludemässigt ens. Nej, det är, nej, bortom det också. Det är också, liksom, fy fan, alltså, tröttsamt. Jaha, det handlar alltså om AP-fondernas affärsmoral, och den lär vi återkomma till. Den påminner lite om Wallenberg. Det kan jag garantera. Alltså, det, de lär komma, det kommer tillbaka. Ja, och naturligtvis budgivningar och bopriserna nära smärtgränsen, skriver man i SvD. Uh-huh. Det är Swedbank som säger det, och det har ingen som helst koppling i den här analysen till kostnaden för pengarnas existens. Det är inget som är kopplat till det. Nej, det spelar, absolut, ingen roll. Svensk, om det, om det, om det så kostar 2 kronor att ha 1 krona cirkulerande, mm, så spelar det ingen roll, nej, enligt deras logik. Det påverkar inga andra priser, vare sig bopriser eller godispriser, alltså, eller någonting. Det är bara så. Det är ett eget universum. Ja, eller någonting sådär. Och det här måste vi liksom få, oh, våra medmänniskor fatta. Kom igen, om det kostar pengar att pengarna ska existera. Mm. Och det kostar bara mer och mer pengar att de ska finnas. Ja, men det är ju inte komplicerat. När man tycker det ibland, alltså. Grund och botten, fan. När hade vi en diskussion om monetärmekanik innan, så måste ju vara... Ja, det var väl 2014-15. Ja. Sen var det färdigt snackat, liksom. Det är ju som det är, bara. Ja, ungefär så. Ja, ja, men lite så. Mm. Det går fan inte att skapa så mycket och sen kräva tillbaka mer hela tiden. Och mer och mer och mer och mer. Ja. Och när brittiska arméns tjusiga nya stridsvagnar har visat sig vara ännu farligare än väntat. Farliga för de egna soldaterna. Ja, då kan man ju dra vissa sådär små analogier, mm, skulle man ju säga. Då. Och då är ju då, ja, det är ju farliga maskiner här, det kan man ju fatta. De har ju sådana här, ja, men som det kommer varma saker, ja, ut som är hårda och sådär. I hög hastighet, ja, sådär. Så det kan vara otrevligt. Ja. Och så. Men då kan man ju säga så här, men då kan de ju vara obemannade då, ungefär som det fantastiska vi pratade om häromdagen då. Ajja. Att den liksom fick massa idéer att den skulle göra saker själv, ajja, då, sådär, och ställde till värsta kalabaliken. Så, och då kan man ju tänka sig, men det var praktiskt, då kan ju de här maskinerna kriga med varandra bara. Ja. Så behöver det inte bli några döda och såna här grejer. Det enda behöver bara programmera dem till att få inte döda människor, bara andra maskiner. Ja, visst. Ja, så. Ja. Och inte gräsklippa, ja, robotar. Och då är det ju perfekt då med ett litet neutralt land som säljer då sån här utrustning till båda sidorna i konflikterna. Mm. Då kommer de tjäna jättemycket pengar. Ja, det, alltså, det är ju helt uppenbart, ja, för det har gjorts för. Ja. Och det gick, ja, ju bra då. Ja. Ja, eller hur? Ja. Och för det bygger ju på devisen att om inte vi säljer den här typen av fin utrustning då, ja, då, ja, det betyder, då gör ju, ja, någon, ja, annan, ja, det. Ja, alltså. Vi dödar folk, så dödar någon annan folk. Liksom. Jaha. Ja. Vilket jävla resonemang, helt enkelt. Ja. Ja, men då kan du ursäkta precis vilket beteende som helst. Om inte jag gör det, någon annan. Eftersom någon annan gör det, så kan jag lika väl göra det. Det är så jävligt som man... Ja, jag vet inte det. Som sagt, nu, jag tycker optiken är hyfsat öppen, alltså. Ja, verkligen. Det här med liksom vapen som sätt att försörja sig på det viset, jag vet inte om... Nej. Och där inkluderar man ju då redan öppet nu från politiskt håll att det krävs ju alltså konflikter för att det ska bli en efterfrågan på den här typen av produkter. Vilket ju är helt givet, faktiskt. Så. Ja. Ja, men, och det är lite pinsamt att det måste sägas. Ja. Jag menar, det är ju det som... Det är fan pinsamt, ja, är det? Men om man är man så jävla insnöad som man tycker så här, ja, men jag får ju jobb, jag får ju pengar, ja. Ja, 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 visst. Jag skiter väl när de dör när jag mår, liksom. Jag, ja, jag men det är ett jävla gnäll när det kommer hit. Ja, visst. Folk.
från som, de ställena som vi har startat i det här landet och medverkat i att starta konflikter. Det är ett jävla gnäll. Man kanske skulle vara mer tacksam att vi inte behövde betala. Det behöver fortfarande. Jag kan inte säga vi behöver och behöver. Det har vi inte sett det sista. Nej, faktiskt. Ja, man kan ju inte säga så här att Sverige som befolkning har så att säga tagit sitt demokratiska ansvar för sin roll i omvärlden. Det vore väl synd att påstå ändå. Ja, det är en ren lögn att påstå. Ja, precis. Och när vi då kommer in på Myanmar till exempel då, så tycker då Michael Flynn då, för detta presidentrådgivare där, att ja, den här Myanmar-kuppen, den borde faktiskt hända i USA. Och ja, vi får väl se hur det faller ut. Det är väl inte sådär, det finns lite olika alternativ som kan inträffa i det här, men så att säga, kontentan börjar ju krypa fram nu, i alla fall om du hade lyssnat på den här, så hade ju i alla fall amerikanerna nu i alla fall längst fram börjat då säga att det är ju en djup stat, alltså det är en global företeelse. Och med det följer då vissa logiska resonemang som man liksom inte kan undvika då. Man kan inte liksom, Kina är en stor ekonomi, det är liksom mycket kraft i det här. Det finns en oerhörd teknologisk kompetens också och så vidare i de här sammanhangen. Och det går inte att få bort den djupa staten i Kina med mindre än att djupa staten i Washington inte lägger fingrarna i där hela tiden. Och ja, du måste bryta samverkan mellan dem helt enkelt. Ja. Så nu blir de ju handikappade. Ja. Det är ju bara så. Men att då Hultqvist inte gör någonting åt det här med avlyssningen i det här då, han ligger lite lågt då. Och kan man ju säga så här, det, ja, vad skulle det kunna bero på liksom? Han kanske vet om att de har avlyssnat de här av en anledning. Han kan räkna ut det. Det skulle jag kunna tänka mig. Ja, jag tror inte han är ointelligent på det sättet. Han kan säga jag tror han kan räkna ut att det kan nog vara så att det har avlyssnats en hel del här, och det har gjorts med någon tanke. Ja, och den tanken är ju då som vi ofta föreställer oss, att det är ju då någon, ja, vad ska vi säga, det måste ju vara någon, ja, det måste ju finnas ett skäl, alltså jag kan inte komma på vad det skulle vara för ett skäl annat än att det är djupa staten fifflerier som man är ute och lyssnar efter. Ja, hur många andra sätt eller anledningar kan det egentligen finnas? Varför skulle de liksom... Vad är det de håller på med som är värt för någon att lyssna på överhuvudtaget? Ja, naturligtvis kan det vara, om det var de vanliga djupa staten som lyssnade så här, då hade väl det hållhaksmässigt kunnat haft några aspekter i sammanhanget. Men det är i det här fallet nu och så att säga, under den tid som har varit... Så får man nog nästan misstänka att då, för det här är ju alltså efter, när, eller i samband med att Edward Snowden lägger upp bollen för en allmän ökad medvetenhet om telekominfrastrukturens betydelse. Och det som man kan säga är anmärkningsvärt och som vi har gnisslat lite tänder av över genom åren, det är ju det här... Ja, men till exempel med Huawei-affären, alltså hur flagrant man lägger upp det här, och egentligen är det bara att byta ut namnet som gjorde då på, när vi delar massa artiklar och så här flera gånger, byter bara ut namnet, alltså, det är så klockrent så, men optiken var ändå inte tillräcklig. Det var liksom inte. Nej, det var liksom ingen någonstans. Det verkar som drog liksom att, men vänta nu, det finns ett äldre bolag som har byggt sån här telekominfrastruktur mycket längre än vad... Man kan ju säga så här att Huawei var alltså inte ens startat när den här före detta kinesiska ambassadören i Stockholm då ger bort telekominfrastrukturen till Ericsson i Kina. Nej, det drar igång inte långt efter de här axelväxlarna. Ja, kommer precis. Och sen kommer Huawei liksom. Kanske någon kines blir lite sur och tänkte lite längre fram. Men man skulle kunna tänka sig då att de kanske inte ville ha ett svenskt Kina mer. Kanske. Så kan det vara. Ja, Teslas senaste ikon. Ja. Ja.
inte bara på tal om symboler. Nej. Nej. Det vart lite Ericsson av det där då också. Ja, det blir det naturligtvis att folk skriver Tesla då med, ja. Ja, de vinklar. Men då kan man ju säga så här också att det är ju lite komiskt, för det finns ju faktiskt ett Ericsson Tesla där. Mm. Som har hand om telekominfrastrukturen i Restjugoslavien där. Ja, ner igenom det gamla Östeuropa. Liksom. Ja. Och vad ska man säga? Är det trovärdigt att man inte har den immaterialrättsliga grunden för att kalla det där för Ericsson Tesla eller Tesla Ericsson? Det tror inte jag. Nej, jag tror inte heller. Nej. Och jag tror det ännu mindre så med tanke på att men fan, det var ju de som drog igång det här med immaterialrätt. Ja. Så de har nog fan koll på det. De har nog på fötterna där helt enkelt. Faktiskt. Mm, det skulle jag tro. Det tror jag med. Faktiskt. Och sen går det tycker jag med, det är ju liksom en tjur eller något sånt där. Så, då, och så fort man ser något sånt där symboliskt så... Nej, men Oxenstiernas vapenskjult kommer ju alltid upp i skallen. Ja, men på något vis det känns ju lite sådär. Att det är lite åt det hållet på något vis. Det är Stockholms byråkratiskt anstruket skulle man kunna säga då. Jaha, sen kommer vi till en lite kontroversiell grej alltså. Ja, den är snygg. Ja. Arizona. Arizona igen då. Vi gillar Arizona. Ja, visst alltså. De rör om. Det är bra alltså. Mm. Det är slagskepp som heter Arizona. Det var bra grejer. Vad som användes dåligt, men det var coola prylar. Ja, nu reser de sig i Arizona, jävlar. Gör då. Ja, och nu ska det dödsmördas, höll jag på att säga. Och dödsmördandet ska då de här som är dömda till döden. Och utan att lägga för mycket aspekter på det, för det tycker inte jag är någon bra grej. Så det här med dödsstraff. Det, alltså, det är en fråga som tål att diskuteras, men det ska vi inte ta nu. Ja, men jag... Min point är att jag tycker inte det är något bra. Nej. I alla fall. Men nu är inte jag i den sitsen att jag ska bestämma över dem. Så det ska de göra själva. Så och då har de bestämt då att de vill faktiskt använda Cyklon B för att avrätta fångar då, eller dödsdömda. Var inte det lite magstarkt då? jag tycker det är jävla bra alltså. Ja, men det, och det är väl ändå den här leverantören som alltså, ja, den är ju samma, den finns ju kvar. Ja, alltså, det är inget kvar, det bara slår dem med sina frågor för dem. Ja, jag antar, men det är väl inte, Bayer har väl något gammal hyllsortiment. Ja, det kan ju finnas gamla restlag kvar, de kanske får det billigt. Det kanske är en ekonomi som gör den, tänker fan, det finns nog billigt visst. Kvar. Ja, men nu visar det sig då, i alla fall det uppstår diskussioner om effekterna på det här då. Och om den är kanske sådär jävla 100 egentligen. Sådär, det har uppstått en liten diskussion där. Vilket då var ju helt jävla oväntat såklart att det skulle komma. Och det är naturligtvis inte alls tanken med att dra upp det här överhuvudtaget alltså. Utan då, nu får man ju då liksom... Och de som inte vill bli avrättade, eller att ska avrättas med Cyklon B, måste ju då liksom... för argument för varför då. Mm. Och så vidare. Det är inte funktionellt helt enkelt. Visst. Ja. Och då kan du inte bara komma och säga att jag är kränkt för att ni vill använda det, utan nu är vi ner på faktiska omständigheter. Ja, nu är det omständigheter i saker och det är det naturvetenskap som gäller här nu. Och då kanske inte, då får man finna sig i att det kanske inte allting är som det har varit beskrivet genom historien. Och det lär ju visa sig, och det är ju bara så mycket bättre om det verkligen visar sig då att nej, det stämde. Och så vidare sådär. Ja, men absolut. Då behöver man ju inte liksom vara tveksam. För nu finns det ju ändå liksom någon form av diskussion kring det här. Att det är ju framtaget som ett avlusningsmedel det där. Det är ju inte framtaget för att mörda folk med det. Och det är väl givetvis att i tillräckligt höga doser, under tillräckligt lång tid, så är det klart att det kommer bli... Då kan man nog dö av det. Det är nog det mesta liksom. Men det blir ju liksom... Ja, många kommer ju tycka att det här är ju övermaga då. Men det är ju faktiskt så att det är bättre att alla står på gemensam grund för att man ska komma överens. Mm. Och den grunden, det bör ju liksom vara då fysisk eller naturvetenskap, liksom fakta va? Och så man vet det alltså. Det är liksom inte en part i målet som ska ha tolkningsföreträde. Nej, då blir det kass. Och det var ju en sån grej som nu är de ju väldigt omtalade, de här Nürnberg-rättegångarna igen då. Och den del som
handlade då om, inte minst om IG-Farben i det här. Och det var ju liksom en kladdig jävla rättegång utan dess like. Och vi vet ju vilka intressen som inte behövde närvara i det här. Och hur det här gick till vid Washington-förhandlingarna och så vidare. Det är dags att det här reder ut sig. Och då är det kanske inte skitbra att ha ägt aktier i moderbolaget IG Farben i de här sammanhangen. Finns bättre aktier man kunde ha ägt. Det är nog kanske inte så då. Ja. Men förvisso så ska ingen lida för vad ens anfäder har gjort eller inte gjort. Men så är det absolut. Ja. Men det är också så här. Men du har ändå ett eget ansvar. Det ska inte dras en enda fördel av det som är orättfärdigt och orättmätigt. Det är så det blir. För det kan man ju säga att det har nog förevarit lite sånt i alla fall. Tycker jag, man kan säga. Men jag tror det faktiskt. Ja, det är överdrivet. Ja. Det känns torrt om fötterna att säga. Och sen 10 000-tals föräldrar stämmer TikTok. Ja, gör det. 64 000 nog räknat. Runt om i Europa. Mm. Ja, vad ska vi säga? Det verkar inte så bra. Nej, vi kan ju säga att TikTok återkommer. Ja, faktiskt. Och ja. Det är mycket med Neil Chen och Jack Ma och Josef Tsai och de här marionettmiljardärerna på Nasdaq. Det är ju så. De är inblandade. Ja. Så är det. Och de har inte alls haft någon hjälp av kursmanipulationer för att bli så där rika. Nej, hur skulle det på tal om den här domen som kom idag mot en finanskille som åkte fast för det. Och då uttryckte sig åklagaren väldigt speciellt. Alltså, man tyckte det här var ett steg mot att komma åt det här. Vänta nu. Han var medveten om det här alltså. Tidigare. Det är svårt att liksom undvika den tanken. Du har känt till det, men du har inte tagit några steg själv alltså. Ja. Han verkar inte förvånad. Nej. Men det handlar om det svenska rättssystemet. Så är det. Så är det. Och de som ser till att det har rullats på. Ja. Mm. Och i Afghanistan så... Ja, vad ska man säga? Ja, det blir ju full fart. Ja, amerikanska trupper drar sig tillbaka till det här. Och vad ska man säga? Det är ju Sveriges underrättelsetjänstverksamhet i Afghanistan. Är någonting som vi kommer få höra talas om. Ja. Jättemycket. Mer än de afghaner vi har i Sverige troligtvis. Och de har vi hört en del om. Och de tolkarna är ju i den situation som de är. Man kan säga så här att de här tolkarna är nog på det klara med att deras, ja, vad är det står på Zero Hedge? On a timeline long enough. So, det är som det är alltså. Ja. Det går mot noll även för dem, kanske till och med lite hastigare än vad man normalt sett kanske tänker sig att det skulle göra. Det går ju mot noll för alla alltså, men det kan gå fortare eller långsammare. Ja, men eller hur så. Det är, ja. Och nationella vaccinationsregistret finns på Folkhälsomyndigheten för de som inte tror att det här är någonting som man... Och grejen är kartläggning. Och det här har ju alltså funnits länge. Det är inget nytt de har skapat. Det andra de har gjort är att även de här COVID-19-vaccinsgrejerna ska rapporteras dit också. Mm. Men det här nationella vaccinationsregistret, det har funnits. Det kan man ju säga så här. Det ska man nog kanske i framtiden helst inte ha med i CV:t att man finns i allt för mycket. Så man skulle kunna säga att hela vaccindustrin skulle kunna misstänkas för att vara grundad på enskilda vinstmaximeringsintressen. Faktiskt, ja. Sen hävdar de då ändå med en fas liksom att nej, det är för allas bästa vi gör det här och så vidare. Men Men det är då man bara frågar, om ni inte tjänar pengar på det här, hade ni fortsatt gjort det? Om det nu är för allas bästa, om det är det som är drivande. Ja. Och svaret är ju jävligt givet.
De kan inte ens i det här. Nej. Alltså, det går inte. Inte ens om du vill. Har du inga pengar så kan du inte göra något. Punkt slut. Ja, nej, det är som det är nu bara. Ja, och Klarnas vd, han har sålt aktier för 300 miljoner kronor. Ja, måste ha sålt dem till Rocky då. Ja, men tyckte jag liksom. A$AP Rocky. Ja, men det är ju lite kul ändå. Alltså, det verkar ju vara liksom på något vis arrangerat det här. Mm. Liksom det är nästan så man har svårt att undvika det intrycket överhuvudtaget. Ja, alltså man får lite upp för nu läggs det ut kort på bordet. Så här, ja, för nu är det ju så sagt. Ja, visst. Så känns det som ja, och... Ja, vad ska man säga? Det är optiken. Det handlar om att få opinionen med sig. Mm. Att folk ska förstå vad det här är för någonting. Ja, och folk ska förstå att det är liksom... Ja, det är inte mycket med vårt svenska system helt enkelt. Det kan vi ju säga sådär. Det är faktiskt inte det, nej. Jaha, vi tänker oss att oppositionen vill ge miljonbelöning för att gripa Lukasjenko. Ett oerhört demokratiutvecklande förslag. Ja, men det kan man det är så de ska ta oss politiska opponenter. Man utfäster en belöning på dem och hoppas någon jävel plockar dem helt enkelt. Ja, visst. Ja. Så. Ja. Absolut. Ja, men det är ju demokratiskt. Ja, absolut. Så vill vi ha det. Mm. Ja, jag tycker det är seriöst. Också. Oerhört seriöst, ja. Sveriges Radio skriver inget om att de tycker det är dåligt. Nej. De skriver inte att de tycker det är bra heller. De bara rapporterar. De bara skriver att det är så. Ja, det är inte direkt vedervärdigt liksom. Moraliskt förkastligt. Nej, jag vet liksom. Alltså det är så jävla hjärndött nu på så många plan och grejer. Så det går liksom inte ens att vara satirisk eller ironisk längre. Det är bara liksom ja. Det börjar likna lyteskomik emellan. Ja. Det är inte roligt att göra sig lustig över andras lyten. Det är inte roligt. Ja, och som sagt, jag är rätt förvissad om det här att Jens Aki är nog med på bollen. Hon kan inte vara så dum i huvudet korkat som hon framstår. Det går inte. I så fall har hon fan behövt hjälp. Hon både gick och andades. Ja, nej, det där tror jag inte på. Jag tror inte en sekund på det. Hon måste spela med i det här. Jag tror det måste hon. Det, ja. Sen anledningen till att hon gör det, den kan vara lite varierande. Det absolut om, alltså. Men det kan inte vara så hjärtat där, det går inte. Ja, som sagt, Fauci, ja. Hej då Fauci. Hej då Fauci. Ja, Fraudy. Ja, kallar man det. Jag vet inte, det är... Nej, det där är en jävla typ. Ja. Rätt av bara. Rätt av bara. En riktig så. Jävla typ. Ja. Hållit på länge har han gjort också. Ja. Mm. Och jag vet inte vad jag ska säga om det där. Det som vi har tror vi tagit vi upp. Vi behöver inte säga så mycket. Vi behöver nog bara posta det som kommer redovisas här nu. Liksom. För ja, det kommer ju komma mycket sådär. Så det. De där mejlen som de har fått ihop på nu. De kommer väntas in och ut på allt och alla. Ja. Och är det nya råd som gäller för de personer som har vaccinerats mot covid 2 gånger och anses som fullvaccinerade då i Finland. Men råd är väl inte... Råd är ju bara råd. Ja, men ja, som sagt. Men jag tycker det liksom, finns det liksom en lite obehaglig sorgkänsla att folk är liksom inte... Att de inte fattar det. Fortfarande verkligen inte. De lallar på alltså. Ja. Och ja, det är ju lite obehagligt. Ja, det är absolut ingen behaglig liksom insikt och... Det är jätte... Den observationen ger man. Ja. Det är och det är klart att när man kan hålla på som Boris Johnson och så att säga gå klar, alltså han går inte klar men han gör det ju med flit alltså, att det inte händer någonting. Nu har ju då den fruktansvärda nepalesiska mutationen. Den senaste dödsmördarvariationen av covid, alltså, den kom från Nepal nu alltså. Den är helt jävla mördarvärst. Ja, skojar du eller? Alltså. Det är som att få ett berg. Ja, den är fetmördisk liksom. Ja, absolut. Ja. Ja, nej. Den mördigastiska. Ja, och så hittade jag en liten sån här artikel i Sputnik om den här liraren som eldar upp en koran. Alltså. Ja, marokkan. Ja, men marokkan. Eller hur alltså. Det är väl rätt så... Ja, vad då? Ja. Vadå då? Alltså, jag förstår... Är det någon bok som är farligare om man... Ja. Är det slut? Och i sista boken kan man ju tänka sig att det
det kan vara surt om det är en viktig bok så, ja, alltså, sista, absolut så, det är väl då kan man ju så, tänka sig ja. Så alltså. Men finns det kopior så fan på den får vi väl elda papper mest för han vill. Visst, absolut så va. Och bara för att det är det speciella papper med de speciella orden på så blir jag kränkt. Ja, men stick och brinn. Ja, men eller hur? Du också då. Ja. Mm, lite så va? Liksom du får bli hur kränkt du vill. Vad spelar det för att påvisa skada? Det här med att bli kränkt av kritik mot trosuppfattningar. Kom igen nu för fan liksom. Och dessutom det här jävla larvet med att när bestämmer någon annan när någon blir kränkt? Mm. Hur fan kan man säga så? Ja, nej, det är så jävligt, alltså, det är så dumt. Så. Ja, och hur många ska vi ha då? 9 miljarder olika lagar då? En för varje individ. När så lätt så får när det den, bli i så fall. När den känner sig kränkt. Ja, så. Men det blir ju ändå till slut så här liksom. Okej, du känner dig kränkt. Fan, jag köper det. Så här. Då får du ju påvisa en skadan du leder av detta. Och jag menar, man kan säga så här. Så länge det inte rinner något blod. Ja. Så vad är skada? Sen blir det naturligtvis lite, men det är en sak om jag säger saker för verkligen kränka och skada och sådär. Ja, men liksom, visst. Det är en annan, visst, fan, alltså, det ska man ju inte göra helst. Det ska man undvika sådär, men vad fan om jag säger giraff och någon människa säger till, men nu blir jag väl kränkt för du sa giraff. Liksom, kom igen nu. Ja. I slutet om ingen får säga någonting för någon jävel kan bli kränkt. Blir det tystnadsplikt? Ja, visst, så blir det. Ja. Och liksom, nej. Nej, det här börjar och bli lite väl banalt nu faktiskt. Ja, och igen då kränkt känslor. Jag känner mig kränkt när då liksom, ryssarna gick vidare i hockey alltså. Ja, jag har inte blivit så kränkt på länge faktiskt. Jag tycker det är kränkt. Jag är kränkt. Ja. Jag tänkte köra en Nygeman och komma efter och så bakifrån med klubban. Sådär. Ja. Ja, men då kan man säga att jag är kränkt. Mm. Mm. Så är det. Hockeykränkt. Ja, men sådär. Och det är väl en typiskt speciellt i Sverige då. Alltså man kan inte ens se skillnaden på det här. Du vet, när man gör det här fetexemplet då, låter fotbollssupportrar gå. Den är makad. Ja. Alltså. Och de hajar, människor i allmänhet, de hajar fortfarande opinion. Nej. Sa de inte just, men är inte det en opinion att tycka om ett visst fotbollslag till exempel? Det är väl en opinion, det är en åsikt. Ja, men det kan man ju missta det för ibland. Alltså. Ja, jag misstar gjort... faktiskt det för det. Jag gör det ibland också faktiskt. Ja, den här gången har gjort det. Jag är fan trug. Och sådär alltså. Och en opinion då? Ja. En opinion, det är väl en åsikt? Det är väl en åsikt, eller? Ja. Ja. Men och det handlar om politisk opinion, eller vilken opinion är det? Och i sådana fall, vem ska göra den bedömningen? Jo, det ska vara någon som är opolitisk kanske då i sådana fall. Ja. Och det, om, eller? Och är han det för han säger att han är det eller vadå? Ja, hur bedömer polisen det här egentligen? Ja. Det är, alltså, det är ju så kalanka hur man än vrider och vänder på det här. Så att nu krävs det ju liksom att folk börjar tänka efter på lite fler saker. Faktiskt. Det går inte att sitta och titta på covidiotin. Nej. Bara. Nej. Och det går inte framförallt att sitta och titta på effekterna av det här systemet som verkar över tid. Mm. Det går liksom inte att sitta och skräna om med det migrationen alltså. Fan, då verkar man ju fullständigt dum i huvudet alltså. Faktiskt, ja. Då har man inte förstått någonting av det större spelet som ligger till grund för de här effekterna som kommer sen. Mm. Och det är inte så att man låter bli att ta fasta på de här effekterna. Från den djupa statens sida. Nej, de var liksom de har ju skapat med ekvationen. Ja, det här är ju liksom någonting som sker för att man har planerat att det ska kunna ske. Mm. Och sen vet man hur opinionsläget är. Ja. Och sen anpassar man nästa spelmoment efter det. Mm. Och så har man planerat det här i många sekvenser framåt. Mm. Det är som inte svårare än så. Det är inte, men man kan inte sitta och... Ja, nu, jag vet inte vad... Idag var det, var ju någon där som diskuterade på någon sida. Ja, jag hade på min sida en som vill göra liksom det här till... Alltså det... Grejen är, och det som stör mig många gånger med de som kommer med de här argumenten, då kommer de också den här så, och ni verkar ju tycka att det inte är några problem med invandring. Men det har vi fan aldrig sagt. Nej.
Det finns massa problem med invandringen. Liksom. Det är inte ens en fråga om detta. Ska jag behöva förklara att jag tycker... Det är ungefär som när man måste säga... Ja, jag tycker det är för sig det är fel att slå tjejer. Men du måste förklara självklarheten först. Och om du inte gör det, då tar de det som intäkt. För att du tycker si och så, så förstår jag det. Och så lägger de orden i din mun. Ja. Och så blir, så får man liksom ta det istället. Och som är helt irrelevant. Whatsoever. Ja, men alltså det är helt otroligt alltså. Det är det. Ja. Och sen samtidigt då också sån här som ett... Det här att det är ju, nu är vi ju nere på den nivån att det är liksom inte, det är ju för fan personer det handlar om. Mm. Det är i strukturer, i de här förloppen vi kan granska över tid, i närtid, vilka operatörer eller aktörer har varit inblandade i olika förloppsutveckling och sådär grejer. Men lika förbannat så ska det komma in oförklarligheter. Mm. Alltså sånt som inte går att förklara. Mm. Det finns liksom... De hittar på något. Det finns något, jag kan inte förklara det, men det finns något. Ja. Ja, man kan inte förklara det så... Ja visst, klart att det finns något, men om du kan förklara det så vad finns det att prata om? Ja, nej, det där är lite som det är just nu på många håll, får man väl nästan uttrycka det som. Det är väldigt, och det är väl det, lite oviljan av att släppa de gamla känslogrunder och värderingarna och faktiskt acceptera att det här ser ju inte ut som jag tänkte med alltså, och så vidare. Men sen finns det de också som verkar som... Ja, de har förstått till slut liksom jävla lurigt allting och lurar dem åt allting. Och då verkar de ha dratt en slutsats att allt är lur i fortsättningen också, oavsett. Även motverkar mot... Nej, men då är det liksom... Nej, men de byter skepnad, de hittar på något. Jag vet inte vad, det har jag inte förklarat, men de hittar på något. För jag tänker inte bli lurad en gång till. Nej. Och därmed lurar du dig själv. Ja. För då ser du ju inte klart för vad det är. Jag menar, det är ju inte svårt att säga. Antingen motverkar de här gamla intressena så gör det inte det. Någon tjänar ju på det som sker. Ja. Ja. Och det om inte djupa staten gör det, då är det någon annan som gör det. Ja, alltså, och det här liksom, det blir ju tradigt alltså. Ja, visst. Det blir på det viset. Ja, det är, och det, men det ska man väl säga också att eftersom det inte behövs så mycket folk egentligen för det här, alltså det är ju som, ja, vi behöver 20% av befolkningen alltså. Mm. Det är vad det är. Man behöver nå så det blir många. Liksom. Ja, så alltså. Mm. Det, men, och då behöver inte alla fatta allting. Sådär, nej, alltså, nej, absolut inte. Nej, man kan säga att 17% av de här 20% de kan fatta rätt mycket mindre. Alltså, men de måste ju liksom i alla fall förstå att det här var inte så bra vi har gjort. Ja, de har en grundförståelse. Ja, en grundförståelse. Liksom. Sådär, och sen kan de 80% bakom där då vara i, så att säga, det skick och ja, den vandel och handel som de har då. Men, och sen får man ju så att säga hela tiden sträva efter att utveckla det allmänna medvetna medvetandet i samhället sådär. Och det är ju liksom det som är själva prylen i det här. Och ja, vi hade mycket slavbusiness då, och de som grundade slaverigrejerna i Sverige, det var de gamla vanliga intressena, det var Axel och Dier där som var i farten. Mm. Och ja, fan ska man säga egentligen. Alltså. Man kan ju säga att man fick med sig Danmark också. Ja. Ja, men alltså lite grann är det ju så här att vi har ju ältat om det här i, inte fan vet jag hur länge, men det är ju bra länge. Ja, alltså. Det är länge än vad jag har. Ja, det är ju som evigheter på det här. Mm. Men nu börjar de komma i kapp här då. Kunskapskanalen och så här. De är tvungna liksom exakt, att det är så, börja det, är de är det här. Ja, det går det är liksom egentligen inte de som kommer ikapp. Det är verkligheten som kommer ikapp dem. Och de blir tvungna att redovisa det på ett mer rättvisande sätt än tidigare. Så. Nej, det går liksom inte att ha... De har ingen trovärdighet kvar i med att vi kan till exempel som, ja, med de här föreläsningarna, det har vi ju 50 000 på alla tre, det är ändå 75 000 också. Så. Men det är ju lite speciellt så där. Det är liksom en rätt stor andel människor ändå. Alltså det kan man säga, så den katten stoppar du inte iväg. Nej, det är liksom färdigt. Nej, alltså när du kommer upp i 10 000-tals människor. Då är det ju liksom, då är det ett problem. Då rör liksom. Du. Ja, exakt. Så är det. Så är det. Och ja, Skandinavien är ju vad det är, och de har fått på skallen nu om Danmarks roll för slavhandeln då i svensk tv, och vi har som sagt pratat om det här med då mitten på 1800-talet för danskt vidkommande och det här teaterstycket som uppstod då i samband med att man i Danmark hade krig då med Schleswig. Mm.
Och ja, det är som det är. Och det är otroligt mycket som har blivit friserat. Mm. Och då kommer ju en sån kille naturligtvis som måste vara en av, som jag vill påstå i alla fall, de mest moraliskt havererade människorna. Alltså Dick Harrison. Ja. Han är tammefan bottenlöst. Ja, det är inte vackert det där. Det är fan. Han är tammefan. Det är klart, men annars då? Det är klart, man måste ju ha en professor i planekonomi också. Ja. Så är det. Och han är ju det. Mm. Det är bara det att verkligheten, den som han ska beskriva, den ser inte ut som han beskriver den. Nej. Och det är med flit. Det är alldeles uppenbart helt enkelt. Och jag tror inte att... jag är nästan helt säker på att han gör det med flit. Alltså. Jag tror, alltså, han vet nog fan vad han gör. Det gör han alltså. Det, han måste vara... Det tror jag. Det måste vara något fel, det moraliskt på honom sådär alltså. Mm. Jaha, och 10 000 frivilliga hoppar av Tokyos olympiska spel in, som kommer inom 50 dagar. Och man kan väl säga så här, det här med idealism i ett system som bygger på enskild vinstmaximering liksom på slutet där nu. Mm. Jaha, ja, men får se hur bra det blir det jävla OS-et då. Så? Ja. Det är ju mycket möjligt att kanske titta på min första OS i hela mitt liv då. Ja, men lite så. Bara för att se. Om det blir något kul. Ja. Ja, det kan man ju säga. Ja. Det är lite kul alltså. Jag får se om det ens blir. Jaha, och i vaccinationsbokningen i Norrbotten ligger nere. Och då kan man ju kanske tycka att ja, men nu måste nästa folk börja se de här jävla vaccinationsbokningarna. De är ju mer stängda än vad de är öppna. Ja, lite grann. Man får lätt intrycket. När man ja, liksom och liksom hur... Det är tjurigt och besvärligt. Ja, och... Ja, frågan är hur många ägg det finns som har vaccinerat sig på det viset. Ja. Men vet man ju inte. Nej, alltså. Nej, nej, nej. Men det vet ju naturligtvis vaccinationsregistret, det gör då. Som tur är. Ja. Och det kan man väl säga så här är ett bra tecken på hur illa ställt det är i landet när det finns ett sånt register, kan man säga. Då. Och skulle det då visa sig inom tid här, eller inom någon liten tid, att vaccinationsindustrin har faktiskt, ja, det är inte bara i Wuhan-labbet det tagit fram grejer. Det är nog faktiskt inte bara där, nej. Och eftersom Arne har varit orolig för gensaxen i 20 år, så ja, och det här med hemligheter, militära hemligheter och allmän kännedom liksom. Då är det som det. Då är ju det vad det är liksom. Och på tal om militära hemligheter och allmänhet så har vi ju då mystiskt flygande objekt i USA. Som USA inte kan förklara. Nej, men det är ju lite speciellt. Ja. Ja. En tjänst... Och då är man också, det är ju teknikutveckling. Om vi säger då att det är militära projekt som inte har kommit till allmänheten. Så, men det har ju även med energi att göra naturligtvis. Om det var sådana jävla flygande objekt som rör sig lite som de inte borde kunna. Men det är ju någon konstig drivkälla också måste det ju vara. Ja. Så är det. Och då kan man ju säga så här. Ja, men så kan man ju säga så här. Och kan kombinera ihop det. Och så kan man... Då är det ju någon... Då, New York Times skriver så här, var det i kontakt med någon så här, en tjänsteman säger till tidningen att det finns farhågor om att det kan vara Kina eller Ryssland som experimenterar med hypersonisk teknik. Om det skulle vara fallet kan det betyda att de ansvariga landets militära teknik nu har sprungit om USA rejält, skriver New York Times. Och då kan man ju säga så här, om vi tittar på Peter Hultqvist då, för det, han har ju gjort lite med militärgrejer och sådär. Men han pratar ju om den här djupa staten. Och det har ju då 107 då också kommit fram till numera. Att den där verkar ju sitta över hela jorden. Ja, och ungefär som vi, ja, har man telefonen är 184 så då är det klart att det underlättar ju en del alltså. Det gör det ju. Och då kan man ju säga så här då att då finns det ju, om de här människorna annars i alla upptänkliga former hemlighåller teknologi för att gynna sina egna ekonomiska intressen och upprätthålla maktsituationen i stort globalt. Mm. Då kan man ju säga så här, det skulle ju bli förödande om då helt plötsligt teknologin gjorde gällande att man kunde röra sig mellan länder för 50 öre eller vad man... Om nu, ja, nu det vore förödande. Inte just de här Det vore ju helt förödande om teknologin visar sig vara, göra att det blir allt svårare att kontrollera människor. Ja. Människor, helt enkelt. Ja.
För jag menar, det, i grund och botten så handlar det om en sak. De måste kontrollera allt och alla. Ja, precis. Och ja. Det, all verksamhet som så att säga minskar kontrollen för den djupa staten. Det är ju motverkande för dem. Motverkande, ja, helt det, enkelt. Det är inte dit de vill. Nej, precis. Och då har jag också läst på RT igår. Det var ju någon rysk... För, om det var försvarsministern ska jag vara, men någon från försvaret. Det var någon intelligenskonferens där borta. Och där pratade han. Han sa ju det, alltså världsordningen skrivs om. Nu har vi också även inne på det där liksom, att det har kommit nya vapen så här. Militära utvecklingen och så där. Vilket i sin tur betyder då att krigen utkämpas på ett annat sätt nu. Allt det här kommer liksom. Samtidigt. Och de här kinesiska miljardärmarionetterna då, de gör ju då liksom som de är åtsagda nu att göra och ingenting annat, och den delen av den kinesiska staten som motverkar den djupa staten, de har ju satt på rätt så hårda stackel, skulle jag vilja påstå. Det är inte så mycket elasticitet, säger som så. Det är ganska styrt. Och det ser man här då när TikTok har rullat ut nya villkor som gäller för amerikanska användare. Och en av nyheterna är nu att man vill kunna samla på sig biometrisk data från användarna, till exempel fingeravtryck och röster. Och amerikanska delstater ska dessutom kunna ske utan användarnas medgivande, då TikTok bara kommer att be om lov i de fall där lagen kräver det. Bara ett fåtal amerikanska delstater har lagar som kräver det. Och ja, vad ska man säga? Det är ju rätt så uppenbart att det där är ägnat att väcka aversion. Ja. Folk ska bli jävligt negativa. Ja, det är liksom... ja. Det kommer att bli problem, och det vet man om, och därför gör man det här. Det förmedlas naturligtvis av då omni.se då naturligtvis, och det, ja. Men alltså det är ju liksom ingenting att diskutera. Det är kort och stacklat. Ja, visst alltså. Och som om man då vill då fördjupa sig i de här grejerna då, med Neil Shen till exempel. Vad fan, det är ju liksom... Det är samma gäng i vanlig ordning. De är samma bolag. Det är samma jävla Nasdaq. Och det är och så vidare och så vidare. Och sen blev de jätterika. Och det fanns inga kursmanipulationer alls bakom de här uppgångarna. Och ja, det är samma billiga modus operandi hela tiden. Och för de som inte har fattat det, så har faktiskt Investor och familjen Wallenberg en hel del inflytande i Kina. Och som sagt, det är när det gäller då den här Sequoia Capital China där, det är ju det som sitter jättehårt samman med Dominion till exempel. Och det här är då väl sammansatt med Alibaba, där Börje sitter då också för säkerhets skull. Och så det är inte det att de får någon jävla frikort att hålla på som de vill, det har de aldrig fått. Nej, det har de aldrig haft. Så, alltså, nej, så är det. Det är bara så. Alltså. Så är det enda som är skillnaden för dem, det är att det är någon annan som alltså, talar om för dem vad de ska göra nu. Ja. Alltså hela deras liv har de haft någon som talar om för dem vad de ska göra. Ja. Så det är liksom inte mycket att be för. Och belöningen var ju naturligtvis ekonomisk. Ja, sådär. Och Dominion och röstsystem och... vad de här har åstadkommit i USA-valet är ju liksom... Det är inte, nu är det bara liksom... Nu måste alla kunna se vad som ska komma i den meningen. Det är liksom så. Och som sagt, han Lindell stämde ju där då. Och han har ju underlag så det räcker. Och den stämningstalan kan de ju liksom inte avvisa då. Nu, det är... lite sent kanske för att komma och tänka på någon bra förklaring till varför det ser ut som det gör här i världen då. Det är nog lite trist helt enkelt, skulle jag vilja påstå. Faktiskt. Ja, men som sagt, det är bara att söka på Neil Shen på bloggen till exempel. Ja, eller skriva TikTok eller Josef Tsai eller Jack Ma eller Baba. Ja. Och så vidare, så ser ni det. Elon Musk, han piggar på sig lite grann här nu och trollar som fan då, och Bitcoin tappar igen då. Det här är ju lite sådär... Är det verkligen bra att ha pengar så det räcker att en gubbe skickar ett tweet och så blir pengarna mindre värda? Är det skitbra? Ja, jag vet inte. Jag tycker det verkar dåligt. Ja, alltså ja. Ja, nej.
Det är som det är. Ja, men vi gillar Musk. Ja, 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 han är bra. Han är bra. Ja, absolut. Ja, så har vi General Flynns favoritland. Ja, Myanmar. De, ja, där pressas Myanmars medier då. Det är fängelse för två journalister och ja, vad ska man säga? Man kan säga att det är lite intressant. De skriver då liksom att de döms alltså efter lagar från kolonialväldestidens dagar. Ja, det är lite speciellt får man säga. Det var lite udda att de var i Omni igen. Ja, det var lite kolonialväldestidens dagar. Ja, just det. De lagarna de dömdes efter. Ja. Mm. Sådär, så att det var lite lustigt att just det dök upp. Ja, men lite grann och sådär. Och det kokar ju ihop då. Det och, kokar jävlar. Kina kritiserar USA för att vara världens största och världens främsta tjuv. Ja. Och jag menar, alltså i det läget så borde ju Wallenberg vara liksom, håll min ul. Ja. Det. Ja, som sagt, det är USA som gnäller på Kina. Kina gnäller på USA. Och ja. Ja, USA ser ett svenskt företag som ett säkerhetsintresse. Och kineserna ser ett fåtal svenska individer som... Ja. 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 Ja, ja. Ja, ja. Så är det. Ja. Ja, ja, ja. Liksom. Ja. Jaha, men om man säger då så här att om det är som statsministern säger att den djupa staten existerar, nu menar vi egentligen då. Jo, men alltså statsministern säger ja, han protesterar ju inte mot tjockministern. Och han missar nog inte vad hans försvarsminister sa. Nej, visst, men ja. Så vi jävlas lite, helt enkelt. Om det är som statsministern säger att den djupa staten existerar alltså. Ja, då kan man undra då när den här Kina-grejen kommer upp, så här, talesmannen sa även att även om USA har genomfört hemliga operationer och avlyssnat världen, det där som Eriksson visserligen åker fast för men inte håller på med ändå då, och dessutom blir satta under amerikanska justitiedepartementet för de håller på med sina mutorgrejer, inklusive dess allierade, har också på ett orimligt sätt undertryckt andra nationer och kommersiella enheter på grund av så kallad nationell säkerhet. Detta avslöjar till fullo USAs hyckleri, och det kan man ju säga, fast ändå inte, eftersom det är ju, i det här kan man ju säga så här också. Bland alla de här statskupperna som har varit då i olika länder, militärkupper och såna här grejer, där det har så att säga blivit ett utfall, ett regimskifte eller vad vi ska kalla det för, och så, då har ju alltid varit samma nyttotagare av de här funktionerna. Det har varit den här jävla telekominfrastrukturen, det har varit den här kraftförsörjningen, det har varit mineralutvinning och de här grejerna hela tiden alltså. Ja, och en hel del olja också för övrigt. Man har ju plundrat, hej vad det gick. Ja, alltså. Ja. Och att då nu till exempel att den här fina, jättetjusiga Raoul Wallenberg-fonden då, man kör ju dit den istället för, man kan inte ha vanliga investorfonden. Liksom. Det ser helt oseriöst ut. Man kommer inte kunna ha Raoul Wallenberg här. Det är så. Allt som har med dem att göra kommer att bli pestsmittas. Så är det. Och ja, det är ju som det är, helt enkelt. Det är liksom ingenting att vara imponerad av, det här skiten. Det är ett jävla spektakel och ingenting annat. Bara. Det är bara skit, helt enkelt. Det är vansinne. Ja, precis. Det är som det är. Och ja, vad ska vi säga? Donald J. Trump, han uttrycker sig i olika sammanhang och det är väl sådär. Han uttryckte ju sig tidigt om att det där viruset eventuellt kommer från Wuhan i Kina. Ja, precis. Och så är nu ett år senare, då fick han ju mycket skit för. Ja. Nu ett år senare, så till och med Facebook. Ja. Vände en av veckan. Ja, visst. Jag vet inte, det. Ja, men då är det klart att då måste man gnälla på de som påstår att det är så här det ligger till. Och det är ju Fauci ändå. Det är de här Fauci-emailen nu som har kommit då, som ligger till grund för att han skriver som han gör. Ja. Och han visste nog inte, han fick nog reda på dem igår. Ja, precis. Faktiskt, nu är det han har ingen aning om dem innan. Så måste det vara. Alltså. Jag tror det. Ja, och... när IMF-toppen talar något så vet man att det luktar skit. Ja. Det är väl så. Ja. Och klimatkatastrofer. Katastrofala för finanssystemet. Ja.
Jo, jo. Ja, och vad ska vi säga? Att det luktar skit så fort de öppnar truten från IMF. Ja. Rätt upp och ner. Ja. Och då kommer Arvid Åhlund in från Expressen. Han är inte så naiv som Wallenberg. Nej. Han har koll. Ja, men det kan man nästan se på den vakna blicken. Absolut, att det där... absolut. Det ser skärpt ut. Ja, det gör han. Alltså spetsig ut liksom. Mm, mm, så det visar. Alltså, han har klar, skarp blick liksom. Mm. Så är det bestämd och hård ut. Ja, alltså det där. Vad ska man... Moralisk rese. Ja. Men skenet bedrar så lätt. Ja, Wallenbergarna är för naiva om Kinas makt. Oh. Det kan inte vara så att Kina var för naiva ganska länge om Wallenberg. Ja, men inte vet jag alltså. Vadå, det är ett fåtal svenskar, vadå? Det var ett fåtal svenskar, men det är nog inte dem. Men den här Arvid liksom, missade han den där detaljen helt? När jag läste den artikeln tycker jag den verkar jättekonstigt skriven. Alltså. Jag har faktiskt inte läst artikeln. Det är en sån där artikel, Expressen, räcker med rubriken bara. Ja. En behöver inte... Ja, Wallenbergarna är för naiva om Kinas makt. Man vet ja, men mycket, det... alltså nu kan man säga så här. Man kan säga en jävla massa saker om den där finansfamiljen. Det kan man göra så här. Ja, man kan anklaga dem för... Både det ena och både det ena och andra. Men att säga att de är naiva... Det är naivt. Det kan man säga. Ja, det är bara så. Det liksom. Kan man säga, ja. De är mycket, men inte naiva på det sättet. Nej. Det är de inte. Punkt jävla. Jag kan säga så här, att tillmäta dem naivitet när det gäller makt. Ja, nej. Faktiskt. Det är svenskt. Mm. Det är svenskt. Det är oerhört svenskt. Ja. Faktiskt. Jaha, efter spionaffären, Norge kallar upp USAs ambassadör. Alltså. Ja, det är klart. Och ja, vad ska vi säga? Ja, jag blir glad, eller jag är glad, säger Erna. Ja, det kan man ju tänka sig då. När amerikanerna klart och tydligt har meddelat att de har bytt linje 2014 när det gäller övervakning av allierade och att de vill samarbeta med oss och andra för att klarlägga vad som har skett. Det kan man ju tänka sig är lite... man ska hålla i minnet här nu. Alltså, hon meddelar... Men jag är också lite glad för det. Om det, ja, om det är så. Ja, precis. Hon meddelar också när hon pratar med den danska statsministern Mette Frederiksen och att hon då gjorde klart att Norge anser att spionage mot nära allierade är oacceptabelt och onödigt. Och ja, man skulle väl som sagt kunna gissa på vem som har så att säga, fingrarna i den här avlyssningen ganska så enkelt. Det är inte vill jag skit, nog påstå. Ja. Det är en nog... kines. Ja, det måste jag. Minst. Minst. Ja. Nej, sådär. Så det, ja. Jaha, och Jack Maas, myrgruppen där då, Ant Group, då fick då börja hålla på med konsumentfinansiering då. Och det är ju lite signifikativt, ska vi säga så här. Och det innebär väl att Jack Ma inte kanske är lika hårt kopplad till Investors vilja längre, kan man väl säga ganska enkelt. Och det är väl inte så mycket att be för egentligen, det är bara så det är. Och Marcus Wallenberg blir då parallellt med det utsett till vice styrelseordförande i EQT. Och då kan man säga så här, att han blir säkert jätteglad. Mm. Det i kombination med att EU har lagt förslag på att bolagsstyrelser och ledningar ska ha ett visst ansvar i olika sammanhang, alltså straffansvar ska vara möjligt att utkräva. Det är väl ungefär det sista de vill ha, och när han blir utsett till vice styrelseordförande så kan vi säga så här, det var väl oväntat. Nej, det var väl lite speciellt och bra faktiskt. Men det är ju också liksom, vadå, han blir utsett, kan han inte tacka nej? Det är ju det som är det bra. Han kan faktiskt inte det nu. Det fanns en tid när han kunde. Det kunde han. Men nu kan han. Nu sitter de snart längst fram på alla... Ja, visst. Nu är det som galjonsfigurer istället. Nu ska de visa sig. Ja, precis. Okej. Men försvarsutskottet är inte nöjt med ministerns information om spionaffären. Och undrar ju lite grann varför då inte Hultqvistan då pratar med den amerikanska försvarsministern, och det kan man ju fråga sig. Ja. Och det kan man ju kanske tänka sig att det är kanske inte läge för det just nu. Med
ja, 10 pall kvar att räkna i Georgia, eller i Arizona där. Det kan man ju tänka sig, det kanske inte är någon sån här superläge. Mm. Han kanske kan räkna ut själv att det känns onödigt. Man kan lika bra spara på det. Och så säger han ju då att han pratar med folk längre ner i administrationen. Och det här är ju liksom, måste ju gå i steg och i takt och sådana här grejer. Och det är tydligt att han tittar på mysen och lär sig liksom att det är ju liksom... Måste komma ja, det måste visa ordning ja, alltså, för det här ska gå rätt till, va? Alltså opinionsbildningsmässigt, och det är så. Och det här är ju lite speciellt faktiskt då, när då försvarsutskottet inte nöjt med ministerns information om spionaffären i SVT. Det innebär ju då att en rad människor nu i och med den här artikeln kommer börja fundera egentligen. Vad fan konstigt det alltså. Och ja, det, och samtidigt då som det här körs upp här. Mm. Erna är glad. Erna är glad och vill att det här ska redas ut. Ja. Danskan, hon vill inte ha tillbaka det gamla förhållandet. Nej. Och Marcus hamnar längst fram i EQT. Ja. Och så Hultqvist håller käften. Ja, men eller hur? Ja, men så. Ja. Ja. Men det kan inte hänga ihop. Nej, det är inte helt säkert att det gör. Nej. Precis, det är helt oberoende faktiskt. Så här. Ja. Och när det här inträffar då, så händer det som inte händer varje dag då. Mm, mm. Och, i samband med detta så sker alltså det här. Ja, och det är så här. Person gripen för brott mot rikets säkerhet. Det är ju inte så jävla ovanligt. Men ändå, det brukar ju vanligtvis vara några skitungar som var inne och klättrat då på skyddsområdet. Någon förvirrad turist. Ja, men lite så. Men det här gäller de brottsmisstankar som vi generellt arbetar med och utreder, försöker bevivra. Så rör sig om mycket allvarlig brottslighet mot Sverige och demokratin, säger talesmannen Carl Melin här då. Och handlingarna i målet har lämnats in vid Solna tingsrätt och det råder förundersökningssekretess och yppandeförbud i fallet. Det kan man ju säga, det är rätt givet att det gör det. Jaha. Och det borde, men det har inte hindrats förr, så att säga. Det kan nog vara det. Där kan man ju säga så här, när man då lägger upp det här, så är det ju någonting som är annorlunda. För alltså förundersökningssekretessen har ju liksom, jag vet inte hur många gånger jag tjatat om den just, men det är många gånger. Ja, det är många gånger faktiskt. Ja. Det är mer än en hand. Ja, och ja, som sagt, det här är ett, så att säga, litet trendbrott skulle vi kunna säga. Det är en vattendelare och så. Och det här kommer samtidigt nu alltså. Ja, det kommer liksom i tiden när det kommer. Ja, det är ju så. Mm. Ja. Faktiskt. Ja, precis. Och i den här tiden samtidigt nu, då händer någonting verkligen. Det kommer mycket nu. Ja, precis. Faktiskt. Då kommer en trevlig helg för den djupa staten alltså. Mm. Det kan vi konstatera att alla de här grejerna är ju faktiskt trevliga grejer för djupa staten. Absolut. De blir glada nu i fest alltså. Ja, ja, det kan du tro. Nu ska det bli grillas vildsvin och drickas mjöd. Ja, absolut. Ja, ja, med vikingahjälmar. Med vikingahjälmar med horn på huvudet. Ja, men precis. Ja. Precis. Ja. Arbetet med det första kärnavsnittet i en kontroversiell rörledning för undervattensenergi som förbereder Sibiriens gasfält till Västeuropa har redan avslutats, sa Rysslands president Vladimir Putin på fredagen i ett litet överraskningsmeddelande. Ta-da! Mm. Det var nog ingen överraskning för honom och en del andra i Ryssland. Jag är glad att kunna säga att vi idag, för bara 2,5 timmar sedan, har slutförts rörledningens för den första delen av Nord Stream 2 och... ja, vad säger så här och vidare. Arbetet går framåt på det andra segmentet. Jaha, det är väl som sagt, gasledningen inklusive segmentet under havet redan slutförts till presidenten. Det finns 2 sektioner från den tyska sidan och den ryska sidan. De måste svetsas, men sen kommer det vara färdigt då. Och sen kommer ju då lite andra. Ja, vi, alltså grejen är så här, då är man inte lika beroende av det här ukrainska flödet då i Tyskland, och då är ju då så att säga NATOs roll överspelad då, så då kommer inte Tyskland, man kommer inte kunna hålla nere Tyskland på det sättet. Då kommer så att säga Tyskland kommer att organiskt kunna växa sig ur den här jävla saxen man sitter i, och det behöver ju inte ske någon liten mental förändring i Tyskland heller. Det är självbildsrevision som gäller där också. Så faktiskt är det. Ja,
Basstationen avslöjar i alla fall Putin. Han är redo att börja pumpa in gas då i Nord Stream 2 och börja leverera i enlighet med stränga miljöstandarder, säger han då. Så det är mycket speciellt. Mm. Det ska vi komma ihåg. Mm. Vi vill ju att ytterligare genomföra högteknologiska projekt som detta med våra europeiska partners och partners någon annanstans också. Ja, då, och det där är någonting jag gillar med Ryssland, för så är det alltid. Ja, de vill alltid samarbeta om de kan. Vad de säger. Och de, i de samarbeten som är liksom, alla verkar ju nöjda som samarbetar med dem. Ja, det men är ju de som inte samarbetar med dem som inte är lika nöjda. Ja. Ja, och i alla fall Danmark då, de, ja, vad ska man säga? De säger, sätter på tvären här, va? Den, Ja, det finns... Det är väl liksom lite sådär... Lite hasselmöss och grejer. Visst, alltså, ja. Det är ju liksom som det är. Mm. Ja. Det var ju faktiskt så att de vill inte godkänna det här längre. Då, för det hota livsmiljöer och häckningsområden för flera skyddade musarter, inklusive hasselnötsmus och björkmus, samt fladdermöss. Ja. Och det här är alltså en rörläggning då som går under vatten. Det är klart att den går upp på land någonstans. Ja, men det är ju frysa, Tyskland och Ryssland då. Ja. Alltså. Men det ska inte vara så svårt att flytta då. Var den går. Om du nu bor i en mus där, så kan du flytta på den här rörledningen. Det är inte så himla svårt, tror jag, till det faktiskt. Nej, eller också driver de. Ja. Det kan ju vara så också. Ja, det kan vara så. Ja. Det kan faktiskt vara så. Ja. Musstoppade gasledningar. Ja, ja. Ja, ja. Jag vet inte. Nej. Jag vet inte heller. Vad var det vi hade sist? Var inte det Mongoliet och fårdonationen? Ja, visst. Men det är en del sådana där skumma grejer. Den här Kyle Bass då har varit i Texas och den är optiken i det här fallet med de här vindkraftverken och den rätt så ansenliga landyta som en kinesisk general har förvärvat då. Ja. Och man kan ju säga så här, det kanske inte är det mest diskreta att ha en kinesisk general överhuvudtaget i de sammanhangen. Som äger landmark liksom. Det är lost liksom. Men det är naturligtvis så att den här optiken måste till för att folk ska förstå att det här är någonting allvarligt. Sen går det inte att, alltså det måste, men för att det ska gå så att säga sin gängse gång stegvis opinionsbildningsmässigt, så måste man säga att det är Kina, och då för det ska bli extra solklart att det är Kina, då måste det vara en kinesisk militär liksom. Hög sån helst. Ja, men så då. Alltså. Ja, så. Antingen det eller en hög minister av något slag. Ja, men presidenten själv. Ja, men liksom. Ja, åt det hållet alltså. Det måste göras fullständigt klart. Nu är det storsläggan kopplad till. Och då visar det sig då att man har köpt upp den här marken under väldigt lång tid. Och sen så, när man har gjort det, då vänder man över och sätter ägandet på marken på den här generalen. Man tänker så här, det var väl ändå lite konstigt. Sådär. Så jag skulle säga så här, hade man gjort tvärtom hade det tyckt det var liksom mindre. Det var bättre. Det hade varit bättre i alla fall. Ja, det har varit mer funktionellt liksom. Mm. Ja, men nej. Nej, ja. Sådär. Men det var väl kul att det fanns mer i marken där som Gates köpte bara då. Utreder Facebook för brott mot konkurrensreglerna, och vad kan då bli följden av det? Man kan väl säga så här att Facebook... Att de blir frikända. Ja, kan de bli. Vi tror inte det faktiskt. Det kommer att bli som det ska. Mm. Helt enkelt. Så är det faktiskt. Ja, det. Och med det så har vi gjort en vecka till. Så är det absolut. Det var det fredagsmyset. Ja, och vi hoppas att ni får en trevlig helg naturligtvis. Mm. Och vi hoppas att ni fortsätter att stödja och hjälpa oss på alla sätt och vis. Genom att följa kanalen, be andra följa kanalen. Genom att skänka gåvor och bidrag på Swish och Patreon. Genom att fördjupa er på karlnorberg.se. Och genom att följa Telegram-tjänsten. Mm. Ja... Det är ju, vi säger ju samma sak hela tiden. Ja, det är inte och det går bara varv på varv. Ja, det är cirkel. Ja. Sådär. Och, cirkelrörelse. Men som sagt, vi börjar i alla fall se en klar avmattning i de här dumheterna med att springa i kulissracer. Ja, cirklarna liksom. Blir ju snävare och snävare. Ja, det är ju faktiskt så. Och de flesta och nu klarar jag av då liksom att nu är det inte så jättesvårt att se, liksom, vi har Hultqvist, pratar om djupa staten, vi har avlyssningen, vi har en
dansk statsminister som inte vill återupprepa gamla förhållanden. Vi har en norsk statsminister som är glad för att det här ska utredas. Och så vidare, va? Ja. Och det här är liksom inte skitsvårt nu, alltså. Nu kan man säga, nu det konvergerar ihop, alltså. Ja. Man sätter Marcus Wallenberg på EQT, till exempel, och det är inte alls frivilligt, garanterat inte. Ja, det verkar inte vara något kul alls att sitta där. Han har nog gärna sluppit. Ja, och då kan man säga så här också, att om man då ska, så att säga, ta någon ordentligt för de här grejerna, ja, då ska man ju se till att göra det ordentligt också i, så att säga, med en rättslig grund. Mm. Och naturligtvis så har man vetat om det här, och det där kan man ju säga så här, att om nu den här avlyssningen då skedde då typ 2014 och framåt till exempel, ett tag, eller ännu tidigare, ja, rent utav, då, och det är naturligtvis så har det ju varit. Man måste ju kartlägga den djupa staten här för att kunna agera mot den, och så måste man skapa den rättsliga grund som krävs för att komma i mål med det här projektet. Och det här kan man ju inte börja med och komma på då. Nej. När Donald Trump blir president. Under det går ju inte. Under gångarna. Det... det så är det ju inte. Nej, och jag menar, det här är ju... så. Ja, man kan säga så här. Det är länge sedan det här, alltså. Det är bra länge sedan det här. Mm. När man kom på att det här var inte bra alls, alltså. Det är helt säkert. Sen måste ju finnas en viss flexibilitet under utvecklingsgången. Klart, ja, men det har skett säkert skjut i bom också. Nej, ja, nej, ja, visst, nej, absolut, nej. Så va? Så är det absolut. Ja. Ja, med det så tror jag vi tar och tackar för oss nu och önskar er en trevlig helg. Tack ska ni ha. Tack.